truly are in Christ. You will experience a vibrant church with countless opportunities to serve and learn about practical ministry. During your year, you will find endless events and hangouts. Our goal is to activate your passion for the kingdom of God and help you carry out the gospel to the ends of the earth. Traveling in teams will be one of many highlights throughout the year, where you will have the opportunity to apply what you have learned. We strive to equip God's people with the word of faith and sending them into a world desperate for hope. LOBC, a life-changing investment. 1 year. Your time. Apply today. Då är kameran redo. Och Gustav, varsågod. Tänk att Gud tog oss in i det stängda Sovjet för att predika evangelium. Genom operation Jabotinsky hjälpte vi tusentals judar tillbaka till Israel. Sen stod Indien på tur, där vi fortfarande mättar fattiga barns magar. Varje dag. Gud har öppnat länder över hela världen för oss. Armenien, Afghanistan, Vietnam och till och med Nordkorea. Tiotusentals bibelskoleelever genom åren. Snart tusen församlingar runt om i världen. Tack vare människor som givit till mission. Människor helade, upprättade, befriade, frälsta. Men detta är bara början. Det finns nya fält att utforska, miljoner människor att nå. Församlingar att plantera och lärjungar att lära. Nya missionärer att sända ut, en ny generation att nå. Det bästa ligger fortfarande framför oss. Vi ska nå ut med evangelium till jordens yttersta gräns innan Jesus kommer tillbaka. Du kan vara med oss, vi behöver fler givare. Vi behöver fler målsägare. Du kan uppfylla missionsbefallningen genom att vara en månadsgivare och en partner med oss. But when you say three words, it is written. There is a bolt of lightning that crosses the darkness. It is written. Psalm 23, that, you know, even through the valley of the shadow of death, I'll fear no evil, because there's oil in my lamp that's giving me a flame of fire to make it through, to get on the journey. I stewarded a relationship with God. Jesus har sagt att det är de sjuka som behöver läkare. Och han har sagt att jag är din läkare. Han har sagt att det är de som är vilsna som behöver vägledning. Och han är vår vägledare. Ich bin heute nicht hier und sag ja, die Konservativen, mir ist egal, ob du konservativ oder liberal bist. Wir müssen Nachfolger von Jesus Christus sein. Wir folgen nur Jesus nach. Er ist der Weg, die Wahrheit und das Leben. LOBC Uppsala, a Bible school located in the heart of Scandinavia, a city filled with culture and history. Here at Bible School, our desire is to offer you a foundation established in the Word of God, providing a group of teachers with a broad perspective and valuable ministry experience in order to create the environment you need for God to change your life. Here, you will encounter worship and prayer that will transform your approach towards Jesus and that will draw you closer to the heart of God. Strangers will become friends for life.
Together, you will realize the gifts within you and discover who you truly are in Christ. You will experience a vibrant church with countless opportunities to serve and learn about practical ministry. During your year, you will find endless events and hangouts. Our goal is to activate your passion for the kingdom of God and help you carry out the gospel to the ends of the earth. Traveling in teams will be one of many highlights throughout the year, where you will have the opportunity to apply what you have learned. We strive to equip God's people with the word of faith and sending them into a world desperate for hope. LOBC, a life-changing investment. 1 year. Your time. Apply today. Hej och varmt välkommen ska du vara till söndagsgudstjänst här på Livets Ord. Idag har jag förmånen att leda den här tillsammans med Jenny. Jag heter Kenofi. Jag heter Jenny. Och vi är så glada att du är här med oss och följer hemifrån. Söndagar är ju en höjdpunkt på den här platsen. Vi älskar söndagar och idag har vi förmånen inte bara att ha gudstjänst men också att ha nattvard här lokalt. Och dessutom har vi ingen mindre än Janne Blom som kommer tala till oss. Med rubriken tre viktiga livsriktningar. Det kommer att vara en otroligt bra gudstjänst helt enkelt. Och sen så får ni känna er så fria att skriva i chatten. Ni kan skriva vart ni är ifrån eller heja på varandra. Ja. Så den finns till för er att bara känna er connectade i gudstjänsten. Och sen ifall ni har någon, ni önskar förbön eller ni har bönämnen eller vittnesbörd till och med, då kan ni skicka in det till bon@livetsord.se. Yes. Och då kommer vi vilja be för det. Och tacka Gud för allt, alla liksom vittnesbörd och allt som Gud gör i era liv. Exakt, exakt. Yes, och nu ska vi fira gudstjänst tillsammans. Då är du varmt välkommen till gudstjänst här på Livets Ord idag. Så roligt att se så många här. Vi har en underbar förmiddag tillsammans. När vi ska tillbe, prisa Gud och få lyssna till Herrens ord. Amen, amen. Hoppas ni mår bra och fortsätter bara komma in. Alla barn som här, familjer, kul att ni är här. 11.20 så börjar barn och gudstjänster. Ni är i barnkyrkan men också uppe i loungen. Så när klockan slår 11.20, då är barnen dags att komma in till sina gudstjänster. Det blir så bra. Men ska vi göra så att vi ställer oss upp tillsammans nu, så ska du få lyssna till Herrens ord. Och jag läser från Matteus evangeliet kapitel 12 och från vers 15. Lyssna på de här orden och låt dem få tala in i ditt hjärta den här förmiddagen. När Jesus fick veta det drog han sig undan därifrån. Många följde honom och han botade dem alla. Han förbjöd dem strängt att avslöja vem han var för att det skulle uppfyllas som var sagt genom profeten Jesaja. Se, min tjänare som jag har utvalt, min älskade som min själ gläder sig över. Jag ska sända min ande över honom och han ska förkunna rätten för folken. Han ska inte gräla eller ropa. Ingen ska höra hans röst på gatorna. Ett brutet strå ska han inte krossa. Och en rykande veke ska han inte släcka. Fram till det att han har fört rätten till seger. Och till hans namn ska folken sätta sitt hopp. Så lyder Herrens ord. Låt oss tillbe Gud nu tillsammans. Han är trofast, han är så god och hans kärlek är större än vad vi någonsin kan förvänta oss eller föreställa oss. Så lyft blicken, han är trofast, det är han som är vårt skydd. Han har besegrat en onde. Stor är din trofasthet, min Gud och Far. Thank you.
Jesus, du förtjänar allt.
ska få all ära. Fäster våran blick på dig just nu. Du som är våran tros upphovsman och fullkomnare. Du som har vunnit en evig seger. Vi bara stämmer in med änglarna inför tronen just nu, i den lovsång som pågår i himlen. Ditt folk tillsammans. Let's go.
ska vi bara lyfta våra händer tillsammans. Vi lyfter våra händer tillsammans i det här rummet. Ung som gammal. Vi sjunger till Gud att han är helig. Vi drar några änglar och sjunger tillsammans. Vi sjunger tillsammans. Du som har tro, du som inte har tro. Vi sjunger till honom för den han är. Vi sjunger tillsammans en gång till. Jesus, vi tackar dig för din ljuvliga närvaro som fyller det här rummet, Herre. Du är en helig Gud. Jag tackar för att vi får komma inför din tron den här morgonen. Tillbe dig, ära dig, prisa dig och veta att du är mitt ibland oss och möter oss den här förmiddagen. Vi ger dig våra hjärtan. Vi ger dig vår lovsång. Vi tillber dig. Åh, låt oss bara tillbe Gud. Låt oss ge våra hjärtan till honom. Uttryck din kärlek till honom. Han är värd all vår kärlek. Vi älskar dig Jesus. Vi tillber dig. Vi prisar dig. Vi ärar dig. Konungars konung och herrarnas herre. Åh, vi tillber dig. Vi prisar dig. Vi lyfter upp ditt namn den här morgonen. Halleluja. Och vi tackar att vi som församling, vi tillsammans som ditt folk, Herre. Åh, vi får be att detta evangelium om dig Jesus Kristus ska nå ut över hela världen. Vi ber dig om det till ett vittnesbörd för varje folkslag och alla olika nationer. Vi ber om det i Jesu Kristi namn. Herre, du ser dem som lider för sin tro, särskilt de kristna och alla flyktingar. Herre, hjälp dem idag. Upplyft dem idag. Omslut dem idag med din kärlek. Jag ber om det, Herre. Jag ber dig att de på ett tydligt sätt ska få erfara att du är nära dem, att du är med dem, att du beskyddar dem, Herre. Vi ber dig om det, Herre. Vi ber för alla våra missionärer och för alla församlingar och bibelskolor, ja, som vi har nåden att få stå i över hela världen. Gud, vi ber dig, Herre, att det ska utrusta så många troende till att nå ut med ditt evangelium i Jesu Kristi namn. Vi ber dig om det, Herre. Och så ber vi, Herre, för Israel, Herre. Du ser den nöd som är där just nu, den sorg, Herre. Vi ber dig, kom till det judiska folket. Trösta dem, Herre, i den här svåra situationen. Vi ber om frid och fred över Jerusalem, över hela Israel, Herre. Och Gud, våra hjärtan går ut till alla som är på något sätt drabbade av den här konflikten. På båda sidor, Herre. Gud, kom till dem, trösta dem. Herre, visa dig för dem, Herre. Jag ber om det, Herre. Både för judar och araber, så be att du ska visa dig för dem, att de ska se dig Jesus Kristus. Åh, Herre, vi ber dig om det. Gud, kom, Herre. Kom med din nåd rakt in i den här situationen. Vi ber dig om det. Vi välsignar Israel idag, Herre, i Jesu Kristi namn. Och så, Herre, så tackar vi dig att vi får förbereda våra hjärtan för att du ska göra under den här morgonen, den här förmiddagen och hela den här veckan som ligger framför nu när vi förbereder för Youth Conference. Gud, vi ser det mörker som breder ut sig, både här i vårt land och utöver Europa. Men Herre, jag tackar dig för att du har svaret, Herre. Evangelium är svaret, Herre. Ditt ord, Herre, som också är it is written, som är temat för den här Youth Conference. Vi ber att det ska få planteras i så många unga människors hjärta. Gud, vi ber att du ska komma och beröra, Herre. Att du ska komma och förvandla. Att du ska komma och hela, frälsa, befria, Herre. Och vi ber att den här platsen ska få en plats, Herre, där så många unga människor får Guds möten, Herre. Och där kallelse läggs på deras hjärta. Och Gud, vi ber dig om det. Gud, kom, Herre, besök den här platsen. Och under de kommande dagarna i Jesu Kristi namn. Halleluja. Fader, vi lyfter inför dig alla de sjuka mitt ibland oss, Herre.
Vi ber att du ska få komma med din ande över var den som är sjuk mitt bland oss, Herre. Kom med helande för den som behöver helande, Herre. Kom med läkedom som det är för den som behöver läkedom, Herre. Och vi tackar dig för att du gör omöjliga situationer, Herre, till möjligt, Herre. Och vi tackar dig för att du kommer över dem, Herre, som behöver vishet, Herre, i relationerna, Herre. Att du kommer över dem, Herre. Och vi tackar för att du kommer, Herre. Du som är Herren, våra läkare. Kom över de sjuka, Herre. De som finns i det här rummet, Herre. Men också de som har bett om våra förbönare, Herre. Kom över de som ligger på sjukhuset, Herre. Kom över de som ligger hemma i sin säng, Herre. Kom och bryt i bördjurum som bara du kan göra, Herre. Vi bara förlöser, Herre, din härlighet över dina barn. Vi bara förlöser, Herre, din godhet, Herre, över dina barn, Herre. Vi bara förlöser, Herre, helande undertecken, Herre, i familjer, Herre. Och då som ingen hopp har, Herre, så ber vi att ditt ljus, Herre, ska få lysa klart och tydligt, Herre, som en klar morgonstjärna. Låt det få lysa, Herre, för de som inget hopp har, Herre. Låt det få lysa klart och tydligt, Herre. Och vi tackar dig för de som har sänt sina ämnen, Herre, i den här parmen, Herre. Du ser var och en, du hör var och en. Kom över dem med din härlighet, Herre. Jag tackar dig för att du går runt just nu i lokalen, Herre, och rör vid de sjuka. Vi tackar dig för din ande som rör vid människor. Rör vid hjärtan som bara du kan göra. Vi tackar dig för att du ger liv till de döda benen mitt ibland oss, Herre. Vi tackar när vi samlas. Där är två eller tre är i ditt namn, Herre, som finns nu mitt ibland dem. Så vi tackar dig för att du är i det här rummet just nu för att göra undertecken. Vi ger dig all ära. Vi ger dig all lov, precis som änglar gör. Ha din väg, Herre, mitt ibland oss. I Jesu namn vi ber. I Jesu namn. Och hela rummet sa. Hela rummet sa. Amen. Amen. Ska vi ge Jesus en stor applåd för den han är? För hans godhet, hans kärlek. Tack Jesus. Varsågod och sitt ner. Så roligt att se er allihopa och jätteroligt ni som också följer med via online. Som ni märker ser det lite annorlunda ut idag. Och det är ju för att vi har en youth conference nästa vecka som väntar. Och det ser vi med stor förväntan fram emot. Men nu har vi den här söndag förmiddagen först och främst. Och vi är så glada att vi ska få lyssna till pastor Janne Blom. Ska vi ge honom en varm applåd? Jag vet vad han ska tala om, det kommer bli väldigt, väldigt bra. Så sitt med ett öppet hjärta. Och så har vi också förmånen att vi ska få fira nattvard tillsammans. Och där när vi firar nattvard, för er som sitter uppe på läktaren, så kan ni bara vänta på mötesvärdarnas instruktioner. Så ger de er instruktioner rad för rad, vi börjar nerifrån. Så får ni gå och ta nattvard där. Och för er som sitter här nere så kommer vi fram via de här mittgångarna och ute på sidorna. Och så går vi tillbaka via gångarna vid pelarna. Är det så att du behöver glutenfritt så finns det på den sidan nedanför dopgraven där borta så finns det där. Mycket bra. För det som är ungvuxen så har vi en after church pop-up precis direkt efter gudstjänsten. Idag så träffas vi uppe i loungen där vi kommer ha gemenskap. Det kommer vara pizza, det kommer vara massa fika och gratis kaffe för den som har inte en tia. Så efter gudstjänsten in i loungen, alla unga vuxna. Och för dig som känner dig som ungvuxen, det är upp till dig att bedöma vart du befinner dig. Amen. Så vi syns direkt efter gudstjänsten inne i loungen där vi har gemenskap med allt gott. Och på tal om det som sker idag, så sker, som Sebbe sa här, så sker mycket mer nästa vecka. Så titta på skärmarna här så får du se och förstå vad jag menar. But when you say three words, it is written. There is a bolt of lightning that crosses the darkness. It is written. Psalm 23, that, you know, even through the valley of the shadow of death, I'll fear no evil, because there's oil in my lamp that's giving me a flame of fire to make it through, to get on the journey. I stewarded a relationship with God. Jesus har sagt att det är de sjuka som behöver läkare. Och han har sagt att jag är din läkare. Han har sagt att det är de som är vilsna som behöver vägledning. Och han är vår vägledare.
bin heute nicht hier und sag ja, die konservativen, mir ist egal, ob du konservativ oder liberal bist. Wir müssen Nachfolger von Jesus Christus sein. Wir folgen nur Jesus nach. Er ist der Weg, die Wahrheit und das Leben. Yes! Woho! Nu har jag den stora förmånen att få introducera tre generationer av mattanter, nämligen Therese, Monica och Siv. Ska vi ge dem en rungande applåd? Precis, precis. Den här konferensen som kommer här, välkomna, välkomna, hej. Den här konferensen som vi har den här helgen, det kommer ju människor och ungdomar från Sverige, från hela Europa. Men det jag skulle vilja säga är att den här veckan är för våra ungdomar. Våra församlingsungdomar. Det här är vår familj. Det är våra ungdomar som ska möta Gud den här veckan. Och då tänker jag så här, det här gäller ju vare sig du har egna ungdomar som kommer hit. Eller om du är just en mamma och pappa i Guds hus. Så är det dina ungdomar som ska möta Gud den här helgen. Och då tänker jag så här. I Bibeln så står det om Marta och Maria. Och jag tycker att Marta har fått oförtjänligt mycket elände i Guds kropp. Och jag tänker så här, den här veckan, för att Maria skulle kunna sitta vid Jesu fötter, så fanns det en Marta som tjänade. Och då tänker jag så här. Den här veckan är jag gladeligen en Marta som springer och jobbar och jobbar och jobbar för att mina, dina och våra ungdomar ska få möta Gud den här veckan. Och det ansvaret, det vill jag ta som förälder också i. Mina barn kommer vara här. Då tänker jag så här, det finns ungdomsledare, de jobbar så hårt den här veckan. Låt dem få betjäna ungdomarna så att vi kan få bära ansvaret att göra det runt omkring. Som gör att ungdomarna kan få möta Gud. Då kanske du säger så här, ja men min ungdom hemma säger så här, du får inte vara där. Då har vi ordnat så här inkognitopass. Det kallas städpass på morgonen, det kallas beredningskök. Där kan du vara och du syns inte, men du tjänar i Guds hus. Så de passen finns för dig. Vi har också andra pass. Och jag skulle vilja säga så här, boka upp dig själv. Eller kom som familj och välj ett pass. Vi gör det här tillsammans. Eller ta din hemgrupp. Eller har du en kompis du inte har träffat på länge. Säg så här, du, ska vi ta några pass på youth nästa vecka? Och det här gör du smidigast genom att antingen anmäler i Church Center-appen. Där det finns då boka pass. Eller så använder du QR-koderna som finns här. Eller infodisken efter gudstjänsten så står Kenofi, Jenny och alla och hjälper er precis med. Men kom, låt oss bära det här tillsammans. Sen kan det ju vara så att du har blivit både farmor och mormor. Och du behövs. Jag hoppas att du som kanske säger, ja, men jag har ingen uppgift. Vi har alla uppgifter den här veckan som kommer. Jag hoppas få träffa dig, få nya vänner i beredningsköket. Som jag kanske inte har namn eller ansikte på. Så träffas vi där. Ha trevligt, roligt. Och nästa gång vi säger test i kyrkan säger vi, hej Sofia, ska vi fika ihop? Det är så vi får vänner. Det är så. Sen finns det en dimension till. Tänk att få vara med och rädda nästa generation och generation. Vi ska ha med dem till himlen. Det är därför vi ordnar en sån här för våra barn och barnbarn och för andras barn och barnbarn. Men alla har vi ett gemensamt ansvar. Och ta så många som möjligt och rädda dem för evigheten. Det är därför vi är här och det är därför vi blir så glada och välsignade när vi är här och jobbar tillsammans. Och sen mamma, när man inte jobbar så där hårt längre i köket, vad gör man då? Ja, det var väldigt roligt ska jag tala om att jobba i köket. Men det är ju, den tiden är ju förbi för min del. Men däremot så kan jag be. Och be för våra barn och ungdomar. Och jag vet att det lönar sig också. Här är min dotter och min dotterdotter. Underbart, eller hur? Så nu tjänar vi den här veckan. Och sen skulle jag vilja säga en sista grej. Nästa söndag, när den här veckan är över, då har vi ungdomsledare som har varit här från morgon till 2 på morgonen. Då tycker jag att vi som kyrkofamilj sluter upp och plockar undan och städar undan den här konferensen tillsammans. Så nästa söndag, ta med dig sköna skor, bra kläder och så fikar vi tillsammans och sen så hjälper vi ungdomsledarna att plocka bort konferensen.
Det var det jag ville säga. Tack. Ge dem en stor applåd. Fantastiskt. Hörrni, du kanske tänker så här, onsdag till söndag så måste jag åka till Norge och jobba. Det förstår jag. Men vi har tänkt på allt, så därför har vi två kvällar. Imorgon kväll, måndag kväll och tisdag kväll. Då vi kommer samman få fixa och förbereda för det som ligger framför. Precis som Israels folket har gjort under den här tiden. Innan man går in det heliga så måste man förbereda för att gå där. Så imorgon kväll så har vi fixat kväll från 18 och framåt här på orangeriet. Så om du åker bort nästa vecka, mitt om veckan, kommer den imorgon på fixa kväll. Och är det så att du har en sovsäck eller en liggunderlag och liknande hemma som du inte använder och vill låna ut, så kommer det stå vagnar ikväll och imorgon i entrén där du kan få lämna in sovsäckar för alla de 100 ungdomar som kommer från andra länder och kommer in till Sverige och inte råd att ta med sig extra bagage. Då kan du och jag få vara med och låna ut våran sovsäck så att de har någonting och lägga över sig. För du vet, det är höst och det är kallt ute. Det är kallt till och med hemma. För elen är ganska dyr har jag hört. Så om du bjuder ut med din sovsäck så kan de här ungdomarna få med sig någonting att täcka sin kropp med under nästa vecka. Så bra. Nu har jag glädjen att välkomna upp Kristin Nordin som leder Grottan, vårt dagcenter för hemlösa. Ska vi ge henne en varm applåd? Ja, det är nog första gången jag står på en sån här scen. Det tillhör inte vanligheterna. Grottan är ju en plats nere i centrala Uppsala dit stadens hemlösa och aktiva missbrukare kommer. De kommer dit för att komma in i värmen. De kommer dit för att äta sig mätta, kanske sova en stund och få duscha. Idag skulle jag vilja dela en liten annan del av arbetet med dig som inte har med det praktiska tjänandet att göra. Det handlar om relationer. Det handlar om att lära sig älska och förstå människor. Det är svårt. Det är smärtsamt. Och det är vackert. Låt mig ge dig några exempel på sådana relationer. För mig har det tagit år att bygga upp det. Hon sitter på sängkanten. Hon ska snart ge sig av för dagen. Hon är mager, hon är tärd och hon far illa av att leva på gatan. Jag oroar mig för hur hon ska klara vintern. Så säger hon orden till mig. Berättar för mig att hon har blivit erbjuden ett rum av kommunen. Jag blir varm i hjärtat och jag tänker äntligen. Äntligen får hon komma in. Men så säger hon till mig, Kristin, jag vet att det här inte låter klokt. Men jag tror att jag ska tacka nej till rummet. Jag klarar inte att sitta inom fyra väggar i ensamhet. Jag klarar inte ångesten. Jag klarar inte drogfriheten. Jag kramar om henne, talar om för henne igen att grottan finns och att hon är välkommen dit. Att lära sig älska. Och förstå människor. Jag får veta att en av mina tjejer är inlagd på sjukhuset i en ganska allvarlig situation. Jag tar mig dit. Jag känner henne inte jätteväl. Men hon blir glad när jag kommer. Vi samtalar. Det hemska saker jag får veta. Det är många tragedier ur hennes livshistoria. Men det är vackert att få veta. Hon är dock en i min grupp som faktiskt klarar att läsa en bok och uppskattar det. Så jag har med mig boken av Sebbe Staxet. Och jag blir väldigt glad nästa gång jag kommer och upptäcker att hon faktiskt har läst. Jag behöver avsluta samtalet. Kramar om henne och viskar till henne. Även om det känns som alla andra sviker så ska du veta att Jesus alltid är för dig. Jag hänger efter arbetstid i en av stans parker.
Jag hänger med mina vänner. Jag kallar dem så, grottfolket. Det är bra att bara vara där de är. Det är bra att bara höra vad de talar om. Jag förstår av samtalet som pågår bredvid mig att en av tjejerna står inför en kommande abort. Jag säger ingenting. Jag lyssnar. Åker hem och tankarna är många. Tårarna rinner. Det går en ganska lång tid innan hon kommer till grottan. Hon kommer en dag när det är väldigt mycket folk. Hon tränger sig ut i köket. Kommer ut till mig. Hon är inte en sån tjej som kramar om dig normalt. Hon kramas aldrig. Hon ställer sig mitt i köket. Ställer hon sig så här. Hon behöver en omfamning. För hon vet att jag vet vad hon har gått igenom. Jag omfamnar henne. Ger henne all kärlek jag har. Hon säger ingenting. Jag säger ingenting. Men omfamningen säger allting. Och Guds närvaro är där. Att lära sig förstå. Att lära sig älska människor. Du och jag måste alltid be för våra egna hjärtan. Att Guds kärlek finns och råder i våra hjärtan. Över all vår kunskap. Över alla våra åsikter över vad som är rätt och fel. Så måste vi ha Guds kärlek. Alltid, alltid först. Vem du än jag möter och utmanas av. Så måste vi be. Gud, lär mig att älska. Gud, lär mig att förstå människor. Nu fick du lite från mitt hjärta. Och jag hoppas att du kan ta det till ditt hjärta. Nu kommer en lite mer praktisk del. Du kan hjälpa oss på grottan. Vi har faktiskt en grön låda. Vi har en grön insamlingsbox som står alltid ute i entrén, mitt emot infodisken. Och den står där för att du ska kunna lämna när du själv vill och kommer ihåg. Inte vid något specifikt tillfälle. Och jag önskar att du skulle komma ihåg tre saker den närmsta tiden framöver. Jag skulle vilja att vi fyllde hela den boxen med mössor, med vantar och med strumpor. Vi behöver fylla förråden inför en kommande vinter. Så kan du komma ihåg det? Huvud, hand, fot, mössa, vante, strumpor. Så vore det så bra. Tack. Tack Kristin, du är fantastisk. Du gör ett så fantastiskt jobb. Och jag älskar att vi kan gå ifrån detta. Och ena sekunden är det Youth Conference, andra sekunden är det grottan. Är inte det bara vackert? Jag tycker det är så fantastiskt bra. Det här är så typiskt oss, den här bredden och det som finns här. Jag skulle faktiskt vilja koppla vidare och läsa en bibelvers här från Lukas. Det är inte din son Kristin, utan det här är en man som levde för längre sedan. Men Lukas kapitel 6 så står det så här, kopplat till det Kristin just talade om. Och från vers 36 så ska vi ta upp dagens kollekt där. 6 och 36. Så står det så här. Var barmhärtiga så som er far är barmhärtig. Nu har du hört om grottan här. Och det går bara ut någonting från faderns hjärta här. Var barmhärtig så som er far är barmhärtig. Och så hoppar vi ner två verser här, så står det från vers 38. 6 och 38, Lukas. Ge så ska ni få. Ett gott mått, packat, skakat och rågat ska ni få i er famn. Med det mått som ni mäter med ska det mätas upp åt er. Så de här verserna bara hänger ihop. Å ena sidan, var barmhärtiga, som Kristina varit inne på här. Å andra sidan så står det då, ge och ni ska få. Korta men väldigt innehållsrika verser, eller hur?
Men så står den här utmaningen just. Med det mått som ni mäter upp ska det mätas uppåt er. Häftigt, eller hur? Utmanande, eller hur? Men jag tänker så här. Det finns någonting i både att vara barmhärtig och att ge, min vän. Och en sak som de hänger ihop med, det är att ibland känner du och jag inte för det. Amen. Jag vet inte hur högt starkt amen du måste säga på det. Men så är det, eller hur? Ibland bara känner vi inte för det. Men det, min vän, behöver inte hindra dig. Jag tror att livet med Gud och din relation med Gud, så kan du få kliva ut i ett gäng val. Eller hur? Ibland kan du bara välja, men jag kanske inte känner för att vara barmhärtig just nu. Nej, men Gud har kallat dig och mig att vara barmhärtiga. Och ibland kanske vi heller inte känner för att ge. Men Gud har kallat dig och mig att ge, eller hur? Så, min vän, vi ska inte vandra bara i känslor. Gud vill att du ska få uppleva honom. Gud vill att du ska få uppleva sköna, härliga saker. Absolut. Men det finns också ett val, min vän. Du och jag kan välja att vara givare. Du och jag kan välja att vara barmhärtiga. Eller kärleksfulla, som Kristin pratade om också, eller hur? Så när vi tar upp kollekt, tänk på det idag. Att det här är ett val, ett aktivt val. Jag tänker på detta, vi brukar kalla sista söndagen i månaden också för tionde söndag ibland. Du har kanske hört det begreppet och ibland säger vi det. Och du är där, min vän, jag tror att vi ska fortsätta att ge tionde till Guds hus. Frimodigt. För att du känner för det jämt? Nej. Men för att det är ett aktivt val, min vän. I tro kan vi få kliva ut. Ge tionde. I tro, min vän, så kan vi få vara barmhärtiga. I tro kan vi få prisa Gud som vi gjorde alldeles nyss, eller hur? Så låt kollekten och givandet vara en del av din gudstjänst. Kan vi göra det idag? Herre, vi tackar dig. Tack att vi får ge idag utifrån att vi älskar dig. Tack att vi kan få ge av vår barmhärtighet, men vi kan också få ge av våra medel i den här kollekten, Herre. För att vi vill det. För att vi älskar dig, Herre. Men för att vi också har kopplat in ett val att tro på dig, Herre. Tro att du är mäktig att verka i och genom oss, Herre. Så när vi tar upp kollekten idag så ger vi till dig. Och vi ger i tro, Herre. Halleluja. Så vi ger vår tionde idag, våra offergåvor, till dig. Av våra hjärtan. För att vi vill, Herre. Halleluja. För att du har kallat oss att vara givare. Så Fader, när vi bara tar upp den här kollekten idag till vår församling, till det här huset, Herre, så får vi ge i tro med det mått som liksom vi ger med, Herre. Så kan du också ge tillbaka till oss, Herre. Men vi ger framförallt av tro för att vi älskar dig, Herre. Halleluja. Så bara välsigna den här kollekten idag, Herre. Vi vill ge den till dig. Vi vill ge våra tionde och våra offergåvor till dig idag i Jesu namn. Amen, amen, amen. Så hörni, låt oss ta upp den här kollekten i tro idag. Och är du med oss online så går det superbra för dig också att vara med och ge in till det här huset som så många av er tar del av där ute också. Så ge i kollekten går jättebra via online eller här i huset, att ge via Swish. Det är ju superenkelt, då tar du bara upp din telefon just nu. Så får du jättegärna kryssa i ett fantastiskt belopp där. Via Swish går jättebra att ge via Vips också, du har ett nummer där också. Om du är norrman så går det superbra. Är du med oss online och vill ge på annat sätt också så kan du klicka vidare på ge en gåva och så hittar du instruktionerna där enkelt också om du vill vara med online. Är det så idag att du vill vara med och ge kollekt också via kontant så går det också superbra som vanligt. Och då ger du via utgångarna här när du gudstjänsten är slut. Så finns mötesvärdar där som också tar upp kollekter. Superbra! Var extremt välsignade, så ger vi i tro idag på och lydnad faktiskt inför Herren. Så Janne, så ser vi alldeles strax fram emot att höra dig, vad Gud har lagt på ditt. Ja, jag vet ju din predikan, jag har ju redan hört den, så jag är så förväntansfull. Glad att alla ska få höra den idag här. Okej, vi tar upp kollekten. Gud välsigna dig.
får höja mig upp lite. Jag kan komma högt, nästan upp till taket här. Jag måste bara få titta lite på er. Åh, så fint att se er. Gud välsigne er alla. Det är så underbart att få... Att, jag menar, mitt liv, ni vet ju, det har varit tufft och det har varit en speciell tid. Men varje gång jag kommer hit, får vara med i lovsången och komma till kyrkan, det är ett sånt lyft. Ett sånt lyft. Så Herren är här för att tala till oss. Herren är här för att uppmuntra oss. Herren är här för att kalla oss. Och jag bär så starkt i mitt hjärta en kallelse. Och du kanske tycker att det är, ja, vad kul att se, det är mycket folk här. Kul att se. Du kanske tycker att, men kan man inte vara lite mer positiv? Och jag kommer vara positiv, men vi lever i en speciell tid. Och så har nog kristna sagt i alla tider. Därför att alla tider har sina uppgångar och nedgångar och utmaningar och så vidare. Men vi är alla mer eller mindre, vi hänger med i allt som kommer på media, allt som polisen meddelar, allt som SOS meddelar, allt som meddelas från politiker och hit och dit och fram och tillbaka, så vet vi. Och vi kanske skräms av det och vi kanske blir förtvivlade av det. Jag vet inte hur du reagerar. Men i Europa så är ju Sverige en av de mörkaste länderna just nu. Stockholm och Uppsala är två av de mörkaste städerna. Och det kan göra oss förtvivlade. Det kan göra oss näst intill uppgivna. Men jag har ett budskap till dig. Som mitt i den här tiden kallar oss in i den här striden. Inte med vapen. Inte liksom att bli ilskna och arga på alla människor och allting runt omkring. Och så kan jag reagera ibland när jag hör nyheterna och tänka, men kära någon, kan de bara få bort det där folket, få ut alla de där, varför håller folk på så där, är de galna? Men det finns en högre kallelse. Det finns en djupare kallelse in i detta. Och det här, kära vänner, ni som är kanske lite nya in på Livets ord och så vidare, och ni som har varit med länge vet det här, men jag tror att inte bara vi som församling, men vi som församling är också kallade in i en strid. Och du kanske blir liksom skrämd och uppgiven när jag säger det här, men det här är en helig kallelse. Och det här är en hög kallelse. Och det här är en djup kallelse. Därför att det är också en kallelse in i den underbara seger som vi ser när vi ser korset framför oss. Där Jesus vann en frälsningens seger för hela världen. För alla människor. För alla människor som är utsatta. För alla människor som är plågade. För alla länder där det pågår krig just nu, där är död och elände som drabbar människor, så finns det en hög kallelse för oss att möta all denna info. Och då behöver våra hjärtan vara på rätt plats. Därför att det är ju, självklart så har vi våra egna liv, och det finns saker i våra egna liv som fångar oss ibland och som sänker oss ibland och som trycker ner oss ibland, därför att det kan vara en sjukdom, det kan vara omständigheter i familjen, det kan vara omständigheter i ditt äktenskap eller ekonomiska omständigheter eller vad du nu än har som du behöver kämpa med. Så finns de här punkterna som jag kommer att ta upp idag, de är för alla de här situationerna, för storheten, för djupet, för kallelsen in i den andliga striden.
in i den andliga striden där vi strider emot mörkrets krafter. Där vi strider emot ondskan. Inte i någon slags skräckbemötande, inte i någon slags nederlagstanke, utan utifrån korsets seger. Utifrån det blod som Jesus har utgjutit på korset. Där finns det en underbar seger. Så när vi lovsjunger, när vi ber, när vi kliver in i detta, så strider vi och driver undan mörkret. Och vi fördriver döden och kallar på livets ande, frälsningens ande, som ska råda över vår stad, som ska råda över vårt land. Så, kära vänner, detta är djupet av mitt budskap idag. Det är kallelsen till strid. Så jag har tre punkter idag. Den första punkten är att lyfta blicken. Det är så viktigt och ständigt, därför att när man ser allting som man hör på nyheterna, eller du kanske läser ditt konto på banken, eller du kanske tittar på din kropp och du ser alla de här utmaningarna och blicken faller. Man tänker, men god, det är tid. Ja, så där, jag är helt ärlig nu. Jag kan ha de där tankarna nästan varje dag. Hur ska det här gå? Hur ska jag orka detta? Hur ska det här gå? Men mitt i detta så kommer Jesus och så säger han, lyft blicken. Lyft blicken. Lyft blicken. Och det är det han säger till oss som kyrka idag. Låt oss mitt i allt detta, mitt i allt elände, när vi hör om kriget i Israel, då lyfter vi blicken och vi älskar det judiska folket. Vi älskar det judiska folket. Vissa människor är rädda. Det finns en, till och med en fara för att säga det. Men vi säger det. Vi älskar Israel. Vi älskar det judiska folket. Det är förfärligt. Död över alla människor, alla folkslag. Det är förfärligt. Vi tror och vi ber för fred och frid genom hela mänskligheten. Och sen när vi ser den drabbning som den unga generationen, när vi hör om de unga i det här landet, när, och nu jag säger hemska saker här, du kanske blir skrämd när jag säger det här, men det är det som man får reda på. När de skjuter ihjäl en 13-årig pojke, hänger honom i ett träd utanför Stockholm. Tonåringar har skjutit ihjäl en 13-åring, hänger honom i ett träd, därför att äldre människor har hetsat dem och sagt, skjut den där, döda den där, gör det där. Och man tänker, gode tid. Då finns det en kallelse in i striden, in i den andliga striden. Och det finns en kallelse att be för den unga generationen. Så du och jag, och därför är det så fantastiskt med ungdomskonferensen, Youth Conference, som börjar här. It is written. Det finns någonting som är högre. Det finns någonting som går längre än att gå in i liksom, klubben eller familjehatet som leder människor ut i elände. Det finns en högre kallelse. Det finns en djupare kallelse där korset kallar dem fram. Där unga människor får se Jesus Kristus. Där unga människor får se korset. Där hoppet blir fyllt i deras hjärtan istället för den förtvivlan som kan råda ute i världen idag. Och därför, kära vänner, har vi en stor ungdomskonferens här som är så viktig. Som är profetisk varje år, men den är så viktig och så profetisk i år också. Att vi får proklamera för den unga generationen, inte bara häftig musik, inte bara häftiga preachings, utan det finns något som är häftigare än allt detta. Och det är Guds ord. Det står skrivet. Det står skrivet. Det står skrivet. Så. Ha
Har du din bibel med dig? Lyft den upp. Om du har mobilen eller vad du nu än har, lyft den upp. Och så säger det står skrivet. Det står skrivet. Det står skrivet! Den här skriften, Bibeln, är så viktig. Den har varit viktig 2000 år eller mer än så. Men it is written. 2023, 2024, 2034, 2044, 2054, 2060. Nej, då har Jesus kommit tillbaka. Ja, det kanske han har. Jag vet inte hur nära slutet vi är. Men oavsett så bär detta Guds ord oss genom allt. Genom alla tider så måste vi i alla situationer, oavsett det är i äktenskapet, det är i sexualiteten, det är i allt som har med unga och medelålders och äldre och allt som har med hela livet att göra, så vet vi att det finns ett djupt ord fullt av Guds kärlek, fullt av korsets kraft, fullt av blodets nåd. Jesus utgöt sitt blod för att frälsa, för att befria, för att uppmuntra och för att lyfta varje generation. Oavsett om du sitter här och är 7 år, 17 år, 27 år, 37 år, 47 år, 107 år. Jag hade, när jag satt på Svartbäcksgården, så hade jag en 103-åring där. Han var gammal pingstsångare. Så kom han en morgon och vi satt alla där och åt frukost, alla äldre och jag, 55 år. Så kom han och sa, pastor Jan, han visste att jag var pastor. Pastor Jan, jag har ett ord till dig. I denna tid så leder Herrens ord oss och Herrens ord dig. Och alla sa, va? Är det någon morgonsamling här? Så han, 103-åringen, predikade Guds ord för mig när jag satt där i min rullstol. Det var fantastiskt. Så har du din bibel med dig eller tittar du på mobilen eller vad du nu gör, det spelar ingen roll. Så slå upp Matteus evangelium. Matteus evangelium. Kapitel 17. Och lärjungarna är med. Och det här är första punkten. Lyft din blick. Tre riktningar, eller vad vi nu ska kalla det här för. Att lyfta blicken är så viktigt i den här tiden. Att inte bara bli utslagen eller inslagen eller upptagen med allting som snurrar runt. Vi behöver vara insatta i nationen Israel, i det judiska folket. Vad händer? Är det krig och hur går det hit och dit och allt vad som händer i Uppsala? Man behöver vara insatt i allt det. Men ibland så är det lätt att man snör in i allt det där. Och man lever i bara de där tankarna och det är bara det som snurrar. Det finns en högre väg. En djupare väg med all den där informationen. Med allt mörker som kan vara i landet. Hela den ekonomiska situationen. Och jag vet inte, jag kanske säger för mycket negativa saker här nu. Men det kan vara så att vi står inför en tid som kommer att bli lite tuff. Ekonomiskt, socialt. Allt det vi ser snurrar runt nu. Och då kan du bara veta det, att mitt i det, de utmaningar som du och jag kan möta i den här tiden, så vet vi att det finns en högre väg. Det finns en djupare kallelse. Det finns en glädje. Det finns ett djup som är djupare och högre än att ha miljoner på kontot. Att se, att kunna åka i den finaste bilen och bo i det finaste huset och ha råd med allt det där. Gud välsigne dig om du har råd. Det är inget fel att ha råd med allt det där. Men om din ekonomi haltar lite grann, så ge inte upp.
det finns en glädje, det finns ett djup som ligger. Sen kan Herren hjälpa dig med all ekonomi också, men kom ihåg när det blir tufft att det finns en högre väg. Genom allt detta så finns det ett ord i skriften, lyft blicken, lyft blicken. Så i Matteus 17 och vers 8. Och när de lyfte blicken såg de ingen annan än Jesus. Att se Jesus är att se hans vilja för dig och hela mänskligheten. Det är att se den väg som Gud har för alla de unga i Uppsala. Att se den väg som Gud har för hela mänskligheten i Sverige. Och den väg som Gud har för dig som enskild människa. Så när vi lyfter blicken och ser Jesus och ser det himmelska, så lyfts vi upp och vi förstår att det finns en djupare kallelse än att bara ha 100,000 kronor på kontot. Det är inget fel av det. Och det kan vara lugnt och skönt om man har det. Men det finns en högre kallelse. Det finns en högre väg än allt det som är det lyckliga i det mänskliga livet. Det finns en djupare och en djupare glädje och en djupare lycka. Och det är efterföljandet efter honom. Och synen och förståndet i det som är den himmelska kallelsen. Och den har gått genom hundratals och tusentals år. Så har människor kämpat med sina liv. Kristna människor har kämpat med sina liv. Men det är så många som också har lyft blicken och sett höjden, högheten genom allt som kan drabba oss. Genom allt som kan hända så finns det en högre väg när vi lyfter blicken. Och det är att förstå och se den himmelska kallelsen. För tiden, för folket i tiden. Så när vi hör på nyheterna om nya skjutningar och fruktansvärda saker bland ungdomar eller vad det än är för någonting, så är det en djup kallelse in i bönen. Att be för nationen, att be för folket, att be för de unga, att bli kallad in till bönemötena. Så bönemötena här på Livets Ord är inte bara för sådana som liksom, du vet, har vaknat till ett speciellt bönekallelse eller vad det nu kan vara, utan vi är alla kallade in i det när det funkar och när det kan. Sen finns det tillfällen när det inte funkar, då får man leva och ta ut bönen på det sätt som det går. På kvällen, på dagen, på morgonen, in i bönesamlingen, när vi kommer hit på söndagarna, när vi ber för landet och folket och Israel, så är det en kallelse in i ett djupare böneliv där du och jag får stå tillsammans för att bära nationen och för att strida mot mörkret och trycka undan och övervinna, och där dödens ande får fly ut ur vår stad och ut ur vårt land. Det är vår höga kallelse. Och nästa punkt är att böja sina knän. Att lyfta blicken och böja knäna. Du kan gå till Efesbrevet kapitel 3. Sebastian, ger du mig lite vatten bara. Efesierbrevet kapitel 3. Bibeln är ju så fantastisk. Jag har haft så mycket tid att läsa Bibeln. Och det var ju så när jag liksom vaknade upp i min när jag hade legat i några veckor medvetslös, så hade mitt minne var helt borta. Så hela Bibeln hade försvunnit, höll jag på att säga. Men den fanns ju självklart i hjärtat.
Men så jag har fått liksom lära mig alla de här bibelorden som man hade trummat in i hjärnan. Jag har fått och haft så god tid att läsa Bibeln. Efesierbrevet är fantastiskt. Åh, det är så fullt av liv. Paulus, den starka, den fantastiska aposteln, ger ett ord som behöver tränga in i våra hjärtan 2023. Han säger så här i Efesierbrevet 3, vers 14 och framåt. Därför böjer jag mina knän inför Fadern. Han från vilket allt som kallas far i himlen och på jorden har sitt namn. Jag ber att han i sin härlighetsrikedom ska ge kraft och styrka åt er inre människa genom sin ande. Så vad vi kan se i skriften, vilka viktiga livspoäng vi kan se här. Att lyfta blicken och böja sina knän. Att böja knäna är att kliva in inför Faderns nåd, kraft, kärlek, ödmjukhet. Att inte i kaxighet bara springa ut i världen och tänka att vi är kristna, det funkar och det är hit och dit. Och man i kaxigheten bara svänger sig över livet, utan med böjda knän inför Fadern, där blir vi också tagna och intagna av ett, på ett positivt sätt av Herrens ödmjuka livsstil. Att möta livet i ödmjukhet, att möta människor. Så att böja sig inför Fadern är också mjukhet inför varandra. Vi slutar prata illa om andra kristna. Var inte en som kastar skräp på andra kristna eller på en annan församling där de kanske tänker lite annorlunda, tycker lite annorlunda. Kasta inte skräp på dem, utan förstå kallelsen till bön. Vi ber för alla kyrkor, för alla kristna, ut över hela staden, ut över hela landet, därför att vi behövs. Tillsammans kan vi bara besegra mörkret. Tillsammans kan vi bara bringa väckelse till det här landet. Och du och jag är kallade. Du är kallad till det. Här idag. På nytt kanske. Igen kallad in i striden. Inte en hopplös strid. Inte en uppgiven strid. Utan en segerstrid. Där Herren kallar oss som församling in i bönens kraft. Därför att lyfta blicken och böja knäna är också kallelsen in i bönen. Att förstå det på djupet. Så låt oss, kära församling, kära vän, låt oss lyfta blicken och böja knäna. Min sista punkt är att gå ut. Så lovsångare, ni kan komma upp nu. Jesaja 61. Och det här är ett ord till dig. Det här är en kallelse till dig. Så sug i dig, ät i dig, drick i dig, tugga i dig hela Jesaja 61. Hela kapitlet är fantastiskt. Det är ett ord till oss som församling, till oss som kristna just i den här tiden. Just i mörkrets tid, just i en tid av mycket social kamp som människor har. Där kallar Herren oss in i ett ord som talades ut och in i Jesajas liv. Och alla kristnas liv, alla pastorers liv, alla ledares liv, alla kristnas liv under den tid som har varit. Så låt oss bara läsa lite i Jesaja 61. Herren,
Guds ande är över mig. För Herren har smort mig till att förkunna glädjens budskap för de ödmjuka. Han har sänt mig att förbinda dem som har förkrossade hjärtan. Att utropa frid. Det här, jag profeterar ut det här. Att utropa frihet för de fångna och befrielse för de bundna. Att förkunna ett nådens år från Herren och en hämndens dag från vår Gud. Att trösta alla sörjande. Att ge de sörjande i Sion huvudprydnad istället för aska. Glädjens olja istället för sorg. Lovsångsdräkt istället för en modfälld ande. Och de ska kallas rättfärdighetens terebinter, planterade av Herren till hans förhärligande. Och så vidare, och så vidare, och så vidare. Det här är till dig, till oss, till alla kristna i staden, till alla kristna i landet. Herren, Guds ande, har uppfyllt oss och kallat oss och kallar oss in i bönen, kallar oss in i striden, kallar oss in i kraften, kallar oss in i nåden för stadens väl, för landets väl och för världens väl. Vi ber. Herre, vi tackar dig och vi prisar dig för att du i den här stunden kallar oss, Herre. Tackar dig för att just nu bara slut dina ögon och bara vara stilla dig inför Herren. Nu när vi ska kliva in i nattvarden. Nattvarden är inte bara en religiös handling. Det är en kraftens, nådens, kärlekens, befrielsens gärning. Herre, nu lyfter vi blicken. Så just nu, du kanske har haft det jättetufft i ditt liv. Kanske har varit så plågad. Så orolig för din ekonomi, din hälsa, dina barn, dina barnbarn. Lyft din blick. Lyft din blick och se Jesus. Han säger till dig, lyft blicken. Lyft blicken. Lyft blicken. Så böj våra knän. Om du vill böja knä så får du göra det. Måste inte, men får göra det. Herre, vi böjer oss under kallelsen. Herre, vi ser världen, landet, staden. Den attack. Det är mörker som kan ta över. Och Herre, vi ställer oss på knäna. Och vi tar kallelsen in i striden, Herre. Inte i rädsla, inte i fruktan, utan i tro på korset, på blodet, på nåden. Och att vi kan gå ut i det här, i den här staden, i det här landet. Till de unga, Herre, till den unga generationen som är så plågad. För vi ber på våra knän, Herre. Med blicken lyft upp till dig. Tack för de unga, Herre. Tack för de unga, Herre. Tack för de unga, Herre. Vi ber för tonåringarna, Herre. Som är så plågade, Herre. Bryter dödens makt. Vi bryter mörkrets makt. Vi talar liv. Vi talar liv in i konferensen, Herre. Ta de unga, Herre. Ta de unga, Herre. Nu när vi ska fira Herrens nattvard så tackar vi dig. När vi kommer fram, Herre, att ta emot vinet och brödet, så tar vi också emot dig, Herre. För helande i våra kroppar,
för kallelsen, in i bönen, Herre. Väck bönens ande i våra hjärtan, starkare än någonsin, Herre. Väck, låt bönens ande brinna i våra hjärtan. Herre, jag ber om en bönekallelse in i varje hjärta. På nytt, Herre, om den behöver komma till liv, Herre, så be om ett nytt liv, en ny kraft, Herre. Jesu namn. Sebastian, varsågod. Låt oss stå upp tillsammans nu, så ska vi få fira Herrens nattvard. Herren kommer till oss var och en utifrån den underbara predikan vi har hört nu. Så kommer han till dig, han kommer till mig personligen. Så bara förbered ditt hjärta nu och så bekänner vi våran kristna tro tillsammans. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Amen. Så förbered nu ditt hjärta att ta emot Herren Jesus Kristus. Bibeln säger att brödet och bägaren är delaktighet med Kristi kropp och blod. Och att vi inte ska äta och dricka på ett ovärdigt sätt, utan först pröva våra hjärtan inför Herren. Så där du är, låt bara Guds ljus få lysa på ditt hjärta. Låt oss bekänna. Jag bekänner inför dig, helige och rättfärdige Gud, att jag ofta har syndat med tankar, ord och gärningar. Jag har inte alltid älskat dig över allting, inte min nästa så som mig själv. Nu ber jag om hjälp att se och bryta med mina synder. Tänk på mig i barmhärtighet och förlåt mig för Jesu Kristi skull vad jag har brutit. Bibeln säger att om vi bekänner våra synder så är han trofast och rättfärdig, så att han förlåter oss våra synder och renar oss från all orättfärdighet. Och denna dina synders förlåtelse tillser dig nu i Jesu Kristi namn. Amen. Upplyft era hjärtan till Gud. Ja, sannerligen är det tillbörligt, rätt och saligt att vi alltid och överallt tackar och lovar dig, allsmäktige Fader, helige Gud, genom Jesus Kristus, vår Herre. Han utgav sig för oss för att vi i honom skulle bli ett heligt folk, frälsta från mörkret till ditt underbara ljus. I honom har vi liv och övernog. Och därför vill vi med dina trogna i alla tider och med hela den himmelska härskaran prisa ditt heliga namn och jublande utbrista.
glad vare du, himmelens och jordens Herre, att du förbarmat dig över oss människor och utgivit din enfödd son för att var en som tror på honom inte ska gå förlorad utan ha evigt liv. Vi tackar dig för den frälsning du berättat oss genom Jesus Kristus. Sänd din ande i våra hjärtan att han må hos oss tända en levande tro. Helga också genom din ande detta bröd och vin, gåvor av jordens frukt och människors arbete som vi bär fram inför dig. Vi tackar dig för att vi genom den får del av Kristi kropp och blod. Jag läser också instiftelseorden från första Korintierbrevet kapitel 11. Den natt då Herren Jesus blev förhålld tog han ett bröd, tackade Gud, bröt det och sa: detta är min kropp som är utgiven för er. Gör detta till minne av mig. På samma sätt så tog han bägaren efter måltiden och sa: denna bägare är det nya förbundet i mitt blod. Så ofta ni dricker av den, gör det till minne av mig. Låt oss säga tillsammans: din död förkunnar vi, Herre, och din uppståndelse bekänner vi till dess du kommer tillbaka i härlighet. Helige Fader, vi firar denna måltid till minne av din sons lidande och död, uppståndelse och himmelsfärd. Av livets bröd och välsignelsens bägare ger oss att äta och dricka in till den dag då han kommer tillbaka i härlighet. Och vi ber dig, se till hans fullkomliga och eviga offer med vilket du har försonat världen med dig själv. Låt oss alla genom den helige ande förenas till en enda kropp och fullkomnas till ett levande offer i Kristus. Genom honom och med honom och i honom tillhör dig Gud Fader allsmäktig i den helige andes enhet all ära och härlighet från evighet till evighet. Amen. Låt oss nu tillsammans be den bön som vår Herre Jesus Kristus själv har lärt oss att be. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Herrens frid vare med er. Önska varandra Herrens frid. Så kom och ta emot allt är nu redo. Kom och ta emot vad Herren, vad du behöver av Herren den här morgonen. Han är här och han möter dig. För oss, vi böjer oss ner inför dig.
Bara slut ögonen lite grann. Bara stå inför Herren. Som brostikiala masso toromondea. När vi gick fram och tog emot nattvarden så är ju det en fin och fridfull aktion. Bara slut dina ögon. Bara lyssna till Herren. Men jag tror också att det är en andlig armés kallelse. När du tog koppen, brödet, så var det också skölden och svärdet i din hand. Så just nu, både när det gäller ditt personliga liv, familjen, men också stadsdelen, staden och landet, så bär vi skölden för att skydda Guds folk, för att skydda församlingar, skydda det andliga goda. I andra handen har du svärdet, ordet, bönens kraft. Så just nu, bara ta emot den kallelsen, djupt, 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 in i bönen, in i bönelivet, där du kan svinga svärdet, inte mot människor, inte mot felaktiga saker, utan vi svingar svärdet mot fienden, mot ondskan, mot mörkret. Och i kraft av blodet, i kraft av nåden, så besegrar vi, så driver vi mörkret ut ur staden, ut ur familjen. Kanske så nära. Kanske mörker som har stulit dina barn. Vi driver undan det. Jesu namn. Ibland så ropar vi, och vi behöver ropa och skrika ibland. Ibland står vi på knäna. Vi svingar svärdet. Och vi segrar. Jesu namn. Jesus, vi talar ut ditt namn över vår familj, över våra barn, våra äktenskap, bostadsområden, staden, landet. Jesus, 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 ditt blod, Jesu blod, Jesu blod över staden Uppsala, Jesu blod över Stockholm, Jesu blod över Malmö, Jesu blod över Trelleborg, Jesu blod från norr, söder, öster och väster, Jesu blod, Jesu blod. Varsågod, Sebastian. Amen. Ni har tagit emot Herren Jesu Kristi kropp och blod. Han bevarar er till evigt liv. Vi tackar dig, käre himmelske Fader, för nåden du ger oss genom din heliga nattvard, det nya förbundets gåva. Hjälp oss att leva värdigt din heliga kallelse som vi har hört om nu, Herre, så att vi en dag får möta dig i ditt rike. Amen. Jag ska alldeles strax tala ut Herrens välsignelse, men kanske är det så att du behöver förbön, det är någonting du står i, en personlig situation eller någonting annat, så finns det förebedjare här redo att be för dig. Så kom gärna, så vill vi be och betjäna dig. Som du hörde, så välkomstdisken är öppen nu här efteråt, där kan du anmäla dig, eller till olika pass när det gäller youth conference, också om du har frågor och så vidare. Och unga vuxna, ni träffas uppe i ungdomsloungen efteråt. Men bara öppna ditt hjärta, ta emot Herrens välsignelse för den här kommande veckan nu. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och giver dig sin frid. I Guds, Faderns, Sonens och den heliga Andes namn. Amen. Amen. Då går vi den friden. Var välsignade.
Och där landade vi en helt fantastisk gudstjänst. Det var sån Guds närvaro här i lokalen. Jag hoppas att du fick med dig allt det Gud hade tänkt för dig från den här gudstjänsten. Jenny, vad fick du med dig? Ja, jag håller med. Jag tyckte det var helt fantastisk predikan. Så kul att få höra Janne predika igen. Och personligen så kände jag bara, jag älskade den versen jag läste från Matteus 17 om att vi ska lyfta blicken och då att det enda vi kommer se det är Jesus. Och amen. När man hör allting som händer runt i världen, att det är verkligen det vi får göra. Vi får aldrig glömma att det är det vi ska göra, vi ska lyfta blicken och kolla på Jesus. Och det är allt som är viktigt liksom, det är det enda som spelar roll. Amen. Så det tar jag med mig in i min vecka. Amen, och jag håller så mycket med där, för det är så lätt att fastna i det som man själv står i. Jag älskar hur han inte bara kopplade det till Sverige utan även så här, i våra egna liv. Så är det så lätt att man fastnar för det som händer runt omkring oss. Men mitt i det att komma ihåg att lyfta blicken, ja, jag håller med. Amen, ja. Och är det så att du har bönämnen så kan du som sagt bara mejla in dem till bon@livetsord.se så ska vi be för det tillsammans. Precis, och nästa vecka har vi ju någonting riktigt roligt att se fram emot. Youth Conference 2023. Det här är en konferens vi har gjort i decennier och det har varit så lyckat. Och i år har vi temat It is written. Just för att vi vill komma tillbaka till ordet, Bibeln, lyfta den i den tid som denna. Jag älskar hur Janne knöt an till de unga människorna som lider i vår tid, i vårt samhälle. Och enda lösningen, mina vänner, det är Bibeln. Och det ska vi snacka om dessa 4 dagar under konferensen. Så är det så att du har barn, skicka dem hit. Onsdag kväll börjar vi och håller på ända vägen till söndag förmiddag. Och vi kommer ha fantastiska talare, mycket som händer på dagarna. Och det kommer vara så mycket som händer så att de behöver liksom inte göra annat än att vara här. Så skicka dina barn hit, och vill du hjälpa till, precis som Therese och hennes mamma och hennes mormor berättade om, att man kan hjälpa till på olika sätt. Gå in på bokapass.livetsord.se och boka dig ett pass som passar, ta med dig vännerna och vara med och tjäna på det viset. Jag tror verkligen att det kommer bli en fantastiskt viktig konferens för ungdomarna och för den tid som ligger här framöver. Fantastiskt. Yes. Är det så att du vill följa med oss på annat sätt, liksom vill ha mer information om allt som händer i församlingen, så är det bara att följa oss på Instagram, Livets Ord, även Livets Ord Youth, för allt som är kopplat till youth. Och sen så kan du även komma i kontakt med oss när det kommer till böneämnen och allt vad det är genom bon@livetsord.se. Där har vi det. Så kan du skicka alla dina böneämnen där och alla vittnesbörd, så vill vi jättegärna komma i kontakt med dig helt enkelt. Yes! Och om det är några på schemat, vi har ju vår hemsida www.livetsord.se. Precis. Så där kan ni också bara kolla upp, gå in där och kolla upp kalender och allt som kommer hända, så kommer ni få all info där också. Exakt, och är det så att du vill ha information om youth, då är det youth.livetsord.se. Yes. Där satt den. Yes. Så att där kan du gå in, där finner du all information du behöver om konferensen, och du kommer också i kontakt med oss på Livets Ord Youth genom den hemsidan. Så nu vill vi bara önska dig en välsignad vecka och en fin söndag eftermiddag. But when you say 3 words, it is written. There is a bolt of lightning that crosses the darkness. It is written. Psalm 23, that, you know, even through the valley of the shadow of death, I'll fear no evil, because there's oil in my lamp that's giving me a flame of fire to make it through, to get on the journey. I stewarded a relationship with God. Jesus har sagt att det är de sjuka som behöver läkare. Och han har sagt att jag är din läkare. Han har sagt att det är de som är vilsna som behöver vägledning. Och han är vår vägledare. Ich bin heute nicht hier und sag ja, Herr, die Konservativen, mir ist egal, ob du konservativ oder liberal bist. Wir müssen Nachfolger von Jesus Christus sein. Wir folgen nur Jesus nach. Er ist der Weg, die Wahrheit und das Leben. LOBC Uppsala, a Bible school located in the heart of Scandinavia, a city filled with culture and history. Here at Bible School, our desire is to offer you a foundation established in the Word of God, providing a group of teachers
with a broad perspective and valuable ministry experience in order to create the environment you need for God to change your life. Here, you will encounter worship and prayer that will transform your approach.